Det är många som känner igen mig här i publiken. Jag har ju varit runt en del i stora delar av Sverige faktiskt och hållit på som mänsklig kanonkula. Jag har slutat med det nu för att jag fick så mycket klagomål ifrån barnen i bassängen. Istället står jag här. Jag möter tre tjejer som är så här uppklädda för att gå ut på fest. Ni kanske är här, vem vet. Otroligt snygga, så här, höga stövlar, tunna strumpbyxor, liten kjol och så en stor sån här varm, härlig kanadagosjacka. Det är sällan man ser folk gå ut i den undre delen av polarexpeditionskläder. Snöskor, täckbyxor och en liten topp.